Lägg ut! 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 Jo, välkommen till Hudik People igen. Våren har ju kommit även hit till Hälsingland. Tänkte vi tipsa om vad man kan göra istället om man inte får ut husbilen. För man vill ju komma ut. Vi fotade ju mycket förut innan vi skaffade husbilen. Då var vi ute och fotade på helger och semestern och så här. Jätterolig hobby faktiskt. Men min kamera blev stulen på börsen. Så då var det inte att vi åkte ut och fotade även om man hade sin kvar. Men så köpte vi en husbil och då började livet på allvar. Alltså det bästa vi har gjort. Jajamän. Tips. Köp en kamera. Så nu ska vi ut imorgon bitti och fota lite vårtecken och så här. Ska åka runt och leka lite grann. Se om vi hittar några fina ställen där vi kan stå med husbilen på helgerna. När vi inte har semester och när man ska vara i närområde. Och snart är det påsk. Ja, till påsken. Då kommer ju våra Stockholmskorrespondenter hit på besök. Det ska bli roligt. Det har vi sett fram emot. Fotfolket från Stockholm. Ja. Ja, vi kallar dem fotfolket för hon är fotterapeut, Annika. Så har du problem med fötterna, prata med Annika. Så prata om med fötterna så blir det bra. Alltså, bra fötter, då är det som att gå på moln. Och varför är det så viktigt att ta hand om sina fötter? Ja, inte vet jag. Nej. Det kanske Tommy kan berätta i nästa film. Ja. För nästa film blir säkert från påsken när de kommer och hälsa på. Nu ska väl vi packa picknickkorgen. Ja, med kaffe. Och goda ostmackor. Så Jättegott. drar vi iväg tidigt imorgon. Ja, men sen när vi får ut husbilen efter sista april då kommer det ju naturligtvis bli lite tätare med filmer. Man längtar verkligen nu men vi är inparkerat så det står liksom 5 båtar på, och en husvagn och en personbil och en släpvagn med en liten grävare framför också. Så det är svårt att komma ut. Men nu är det sista vintern. Det får bli så här. Ja, vi kommer säga upp den där platsen. Ja, men då packar vi. Har du packat fotoväskan förresten? Ja, det har jag. Ja, det är bäst jag kollar. Ja, det ser bra ut det här. Du ser ut att ha fått med allting. Då far vi. Iväg, vi far mot nya mål. I vår husbil genom dag och hål. Hudik People visar vägarna fram. Med skratten som klingar som ett slam. Vi stannar vid en sjö som glittrar klar. Delar korv på stranden där vi var. Nya vänner vid varje stopp. Fyller våra hjärtan med hopp. Hudik People på resan igen. Med husbilen vår lojale vän. Upptäcker världen varje dag. Ger oss minnen vi bär med behag. Vi kör genom städer och byar små. Smakar maten där vi råkar gå. Sockerstinna bakverk och goda såser. Middagar vid solens sista lågor. Bergen höga och sjöarna blå. Världen är stor och vi måste nå. Varje hörn där ett äventyr göms. I hjärtat varje plats vi dröms. Hudik People på resan igen. Med husbilen vår lojale vän. Upptäcker världen varje dag. Ger oss minnen vi bär med behag. Hudik People på resan igen. Med husbilen vår lojale vän.
Nu har vi kommit till Moviken. En fin fiskehamn. Sa du fiskehamn? Det är väl en båthamn? Vart ligger han någonstans, Anneli? Var det ligger? Norra delen. Norra delen. Jättefint här. På somrarna ställer de upp en massa konst här. Vi ska hit i sommar och kolla på. Konstförening som ställer ut. Då brukar det vara jättefint. Men kolla, Anneli, sidensvansar. Vad söta. Verkligen fint ställe det här. Men titta där ligger en båt. Den ska vi nog ta och titta lite närmare på. Ja, men eftersom att konstföreningen inte riktigt har kommit igång ännu så får vi skapa lite egen konst. Så luta tillbaka och njut. Det fanns mycket att fota på det här stället, så jag tror vi lägger upp lite mer bilder i slutet så det inte blir så tjatigt. Made in Ankara står på den här. Här brände man djur förr tillbaks. Det kunde vara både grisar, oxar, får, fisk, ja allt möjligt. Ja, än idag grillas det rätt friskt här faktiskt. Vill ni även följa oss på Instagram så ligger det en länk i beskrivningen. Här tänkte jag spela lite dunka men det blir liksom kaka på kakare så det är väl ingen idé. Ja, vi har fått hemskt mycket skarv här uppe i Hälsingland också. Och här har vi ett litet bo och de har faktiskt redan börjat fått ungar. Här har vi en liten skarvsladd som ligger. Ja. Ja, jag vet. Ja, nej, men här skulle man ju kunna stå med husbilen. Någon gång. Grillplatser och parkeringar. Vänta, stanna. Vad är det där? Det är kungen. Nej, det måste vara prinsen. Han har ju ingen kungakrona på sig ju. Äntligen hittar vi årets första tussilagom. Ja, om vi inte räknar med dem vi såg i Västerås förra veckan. Men det är lite mer söderute så det räknas inte. Och ska jag vara ärlig så är det nog 3 veckor sedan nu. Men nu märks det att det är vår i alla fall, för nu har kanadagästerna tagit på sig vårskruden. Det är så fina i sina klänningar. Ja, nu har vi kommit ut på Hölik. Just det här området har vi aldrig varit på tidigare. Det ligger bara några 100 meter före campingen. Det är helt underbart när man är ute i skogen och hör fåglarna kvittra. Men har ni tänkt på en sak? Även om de kvittrar alldeles bredvid en så är det omöjligt att lokalisera ljudet vart de är någonstans. Så det är jättesvårt att hitta fåglarna. Man hör ju att de sitter i träna runt omkring men man ser dem ju aldrig.
Ja, de här är det synd om, för ni har väl hört talas om myrstackarna. Ja, jag brukar alltid komma på efterkälke för Anneli är lite snabbare än mig så hon springer iväg. Men då har jag ett litet knep när jag är i skogen. Jag använder mig av granskott på det här viset. Hjärtat fullt av längtan. Husbilen rullar på gröna ängar. Vi utforskar platser nya och gamla. Hudik people. Vi är som en familj med fjordor vid vår sida. Vi är fria. Husbilar, vägen är vår vän. Vi kör mot solnedgång igen och igen. God mat med vinet i glasen. Vi skålar. Hudik people, vi campar med stil. Husbilsresor, äventyr i varje mil. Under stjärnorna, vi skrattar och sjunger. För er som vill veta vart Kubbskrubben ligger så kolla på vår film om fri camping. Där visar vi på kartan vart den är. Hjärtat fullt av längtan. Hudik people, vi delar våra tips om platser att campa och mat som smakar gott. Vi tar oss fram med hjärtat som kompass. Hudik people, vi är äventyrslustna helt klart. Hudik people, vi campar med stil. Husbilsresor, äventyr i varje mil. Under stjärnorna, vi skrattar och sjunger. Gott vin i glasen, hjärtat fullt av längtan. Hudik people, vår kanal är vår glädje. Husbilar, semester, vi lever vår dröm. Med god mat och vin, vi skapar minnen. Hudik people, tillsammans är vi ett team. Ja, nu hade de dessvärre inget kubb i Kubbskrubben. Det är konstigt. Så då får vi åka till ett par vänner i Delsbo istället. Anders och Annika som jag har känt väldigt länge. Och jag sa ju att ja, det fanns inget kubb. Det tyckte de var konstigt. Ja, men vill du ha då, sa Anders. Ja, gärna, sa jag. Ja, då är han lite lomhörd. Han hörde ju fel. Jag sa kubbe. Då hörde han nubbe. Så då fick jag en liten nubbe av han istället. Men ja, det slank ner det också. Ja, efter några nubbar då så såg jag en mössa som låg på golvet så jag provade den och tyckte den var fin. Så jag frågade, vart har du köpt den här någonstans? Och då sa Anders, men lägg tillbaks Willes bädd, för fan. Och ska du köpa en så finns han här. Ja, sen får vi hem och avsluta kvällen med lite vin och ost. Och hade mysigt. Tack för att ni har tittat. Puss och kram, så syns vi i nästa film hoppas jag. För ni har väl tryckt prenumerera och gilla och kommentera gärna, då blir vi superglada. Puss och kram, hej då. Ja, det här är engelska och betyder tack för att ni tittar.